Hej och välkomna till en ny vlogg. Fan vad lång du är. Ja, idag är en ny dag och... Nej, vad fan? Idag så måste jag städa på toaletten, så det är dagens uppdrag. Och jag ska ta mig den här gröna jag har på mig, för det var lite varmt. Så just nu är vår toalett kaos. Och anledningen till att det ligger sånt här på golvet, det är inte för att vi slänger det på golvet, utan det är för att, ja... Ni kan se. Selma rotar i papperskorgen. Nu ringer mitt larm. Och igår hade vi en... Ja, vi hade många incidenter igår. Först så spydde Siri i sängen. Så då fick vi byta det lakanet till ett annat. Sen så var hon på toa och bajsade väldigt löst. Så hon hade bajs i typ hela penseln och på tassarna. Och så gick hon upp och gick i sängen på det nya lakanet. Så fick vi lägga det i tvätten också. Sen så fick vi duscha henne. Och samma sak hände på morgonen. Att hon bajsade lös. Så vi fick duscha henne på morgonen också. Så jag fick hon duscha två gånger. Och det tycker hon inte om. Så här inne är väldigt äckligt. Så här behövs storstädas idag. Efter lilla incidenten. Tvätten är faktiskt färdig. Jag startar den. Oj. Nej. Har jag tvättat den med svart? Ah, ja. Det ser inte ut att ha blivit annan färg. Nej, men jag startade tvättmaskinen tidigt i morse, så den är färdig nu. Så jag ska slänga in det i torktumlaren och sen så har vi lite annat som behövs tvättas också. Den här tvättmaskinen har ett underbart ljud. Ni hör det just nu. Den är så jävla dålig. Den... Jag vet inte om den typ tar det efter vikt det man lägger in, och om man då inte har dyngsura grejer i, så registrerar den typ inte det som att grejerna är blöta. Så den bara stannar mitt i ett program och bara, och sen så går den inte att starta den. Och då bara den håller på i typ 2 minuter, sen stänger den av sig igen. Så den är jättedålig verkligen. Det är lite blött på golvet, för jag brukar alltid hälla på grönsåpa på tvåstolen, skubba den och sen så sköljer jag av den med den duftslangen. Alltså kolla så äckligt vårt draperi är. Men jag ska slänga den när vi flyttar. Nu så tror jag faktiskt att vi ska göra en runda till Maxi. Vi behöver köpa lite mat idag. Sebbe ville ha nuggets och pommes, så det ska vi köpa. Och sen kanske någon annan mat, så att vi inte behöver gå och handla imorgon. Så här har vi till kvällen chicken nuggets och chili bites. Det var mina nuggets. Det kan vi också lägga i frysen. Det är mina nuggets. De här blev det. Pommes, va? De kan vi lägga i frysen. Sen ska vi ha kebab en dag. Vi har lite sånt. Och sen har vi köpt lite sallad till kebaben. Det var billigt, så det var också till... 5 kronor. Ska jag till mina nuggets. Lite liba bröd. Sebbe ska ha denna till sina nuggets. Mango curry. Det fick bli påsen Subway till Lou. För klockan är nästan 2. Och vi är skithungriga. Och så ska vi titta på House som vanligt. Det är vår favoritserie just nu. Ute och försökt fukta lite. Väldigt arg sambo.
hitta vass. Vi ska byta ut dessa. För vi har två döende granar. Du, vänta. Och så ska jag döda. Så jag sätter i vassen som Selma är väldigt intresserad av. Selma tog sönder typ alla. Ja. Så det blir tre pinnar i den. Och sen fint där på bordet. Skagenrör och Subway. Och två pinnar. Det ser jättefult ut. Det kommer troligtvis inte vara kvar några pinnar alls imorgon. De har de nog tagit. Selma tyckte den var kul. Ja. Jag blir jävligt arg när hon bet sönder mitt pampagräs. De i hallen. Jag har fått lim eller tejpa. Hon bet sönder dem? Ja, hon bet sönder en hel sån. Kolla. Jag har fått tejpa den här. Det blev typ 4 bilder. Och typ ingen är bra. Men det var ingen bra fotoplats. Jag tänkte sortera lite bland mitt smink. Jag tar lite i taget inför flytten. Som det så har jag sorterat små ögonskuggspaletter och stora ögonskuggspaletter. Sen har jag lagt mina såna här. För jag tänker att jag ska packa dem i såna här Look Fantastic boxar när vi flyttar. Och här har jag rensat. Här har jag också lagt. Så. Och samma sak här. Så jag tänkte att jag ska lägga alla mina såna här. Alla mina singelprodukter i denna lådan. Alla dessa runda Colourpop-skuggor. Jag ska göra en sminkning med bara Wet n Wild-produkter. Så jag tror jag ska lägga det i en låda bara. Så att jag har allting till hela sminkningen. Så att jag inte behöver klydda med det den dagen jag ska spela in videon. Och här låg lite Wet n Wild-produkter som jag tror jag ska använda i den videon. Så jag tror vi gör så. Så här blir det lite sorterat. Eller sorterat och sorterat, men det blir enkelt att packa ner sen. Och här är Wet n Wild-produkterna. Där är från mina ögonfransbörjare ju. Mitt, den har jag varit av med jättelänge. Hej! Hej! Hejsan! Jag har satt in lite pommes i ugnen. Alltså här är mjöl överallt efter jag har bakat och jag har inte packat. Städa upp det. Jag har sparat frysta pommes. Alltså det är så jävla gott. Lite salt på. Sjukt gott. Våra nuggets ska vi göra i vår airfryer. Och sen så har vi köpt den här chili cheese. Och de har jag faktiskt tänkt att vi ska prova att fritera i olja. Och jag är livrädd. För att jag har så jävla ont om man får olja på sig. Vi får prova och se om det blir gott eller inte. Vår fritering går ändå bra. Vi har inte bränt oss än i alla fall. Här har vi vår mat. Ska det bli gott? Det blir sjukt gott. Nu har jag gjort 2 sminkningar. Och det här känns hemskt för jag hatar glitter. Och jag har glitter överallt. Jag blir inte särskilt nöjd med någon av dessa faktiskt. Så vi får se om jag ens kommer att publicera det på Instagram. Vi kör lite hudvård. För jag vill inte ha detta på för länge. För jag kommer ha glitter överallt. Se om jag kan få bort det värsta med detta. Men med glitter överallt. Glitter jag då? Ja. Nu är ansiktsmasken på. Detta är en från The Body Shop. Nu ska vi se. Men jag måste sitta i på toaletten nu och vakta torktumlaren, för den stänger av så hela tiden. Så jag måste starta om den konstant så att vår tvätt kan bli torr. Det är denna som jag använder. Och nu är hela min hudvård fixad. Jag kom på nu att jag fan lagt på fel ansiktskräm. Jag lade på min dagkräm, men jag skulle lägga på min nattkräm. Varför vi har två stycken kräm på oss idag då. Så jävla typiskt mig att
göra fel. Men det är sista maskinen nu i alla fall med typ handdukar och strumpor och kalsonger och sånt. Så imorgon ska jag börja tvätta vanliga kläder. Så att jag liksom får det gjort. Och sen så har jag även bokat tid för mina ögonbryn. För jag har ju gjort såhär microblading tatuering. Mina ögonbryn. Och jag har gjort det 2 gånger. Och det är ju liksom så här standardbesöket. Man gör ju 1 besök. Och sen så har man ett återbesök. Men på mitt återbesök så... eller för det första, för min första gång så hade typ mina ögonbryn försvunnit helt. Och liksom jag hade inte pillat på dem eller något sånt. Utan jag hade låtit dem vara, och det hade bara försvunnit helt av sig själv. Och sen då när jag gjorde påfyllningen efter det, så tydligen så blödde det jättemycket och så här. Så hon sa det att det kanske inte alls kommer att bli bra efter den gången. Men att jag skulle höra om mig runt jul liksom, om det var hur det såg ut och så. Och då skickade jag liksom bilder till henne och så. Och sa det att, jag vet inte om ni kan se, men alltså det här ögonbrynet, formen på det här är ju annorlunda mot det här. Det är typ något hack här och det ser väldigt konstigt och ojämnt ut. Och det har ju försvunnit ganska mycket. Så jag skickade bilder till henne. Och så fick jag lov att boka in ett återbesök till. Så skulle hon säga om hon kan rätta till det liksom. Men jag har, alltså jag har ju läst på om det innan och det fastnar ju inte på alla. Så jag kan ha otur med att det inte fastnar på min hud. Eller att jag behöver göra det fler gånger än vad någon annan behöver liksom. Men jag har ett återbesök i alla fall. Som jag har bokat in i februari. Jag vill ju liksom göra det innan vi flyttar, för att jag gör det i Växjö. Och jag tänker fan inte köra från Helsingborg till Växjö för att fixa ögonbrynen. Där går min gräns. Och egentligen så skulle jag inte vilja göra ett till återbesök. Men Selma! Alltså jag blir så jävla trött på Selma. Hon förstör allt. Jag skulle egentligen inte vilja göra ett nytt återbesök. För att jag, alltså första gången gjorde det ont. Andra gången gjorde det extremt ont. Alltså jag var så nära att hela tiden bara resa mig upp och bara gå därifrån och bara skitsamma. Alltså jag tänkte inte göra det här, för det gjorde så extremt ont. Alltså extremt, extremt. Alltså det är typ den värsta smärtan jag har varit med om nästan. Alltså när det kommer till liksom typ tatueringar och piercingar och typ fillers, så är det där den värsta smärtan jag har varit med om. Liksom allting annat jag har gjort, mina läppar, alla mina piercingar, mina liksom så här tatueringar har är typ en skal, på en skala 1 till 10 så är de liksom på en 1 och ögonbrynen är på en 10 liksom, om man ska hon har lagt ut vatten på hela golvet. Nej, så ögonbrynen är liksom en 10 om man ska jämförande med allt annat. Det gjorde extremt ont. Så jag är inte så taggad på att alltså sen när du får hoppa ner, du kan inte sitta på min svank. Ja. Så jag är inte taggad på att göra det en gång till. Om det nu ska göra så ont som det har gjort de andra gångerna. För det, det ser jag inte fram emot. Förhoppningsvis så blir det bra den här gången. Och den kommer att se snygga ut. Och sen vet jag inte riktigt om jag kommer göra det igen. Jag tycker det är snyggt så här, typ som när jag är osminkad. Så ser det ju bättre ut för att jag liksom har ett par ögonbryn. Men när jag sminkar mig så fyller jag ändå i dem. Så det är liksom så. Kanske inte lönt att lägga så mycket pengar på ett par ögonbryn. Alltså mitt öra här blir typ helt infekterat. Det hålet. Alltså jag har inte haft örhänge på flera månader. Sen typ september. När jag började på mitt förra jobb. För jag hade alltid hörselkåpor. Så det gjorde ont. Om man hade örhängen så jag fick ta ut dem. Så satte jag in dem nu.
Men min öronsnibb tål inte det ena örhänget. Och nu har jag pratat alldeles för länge här inne i detta oljudet med taktumblaren. Alla har säkert tinnitus vid det här laget. Och jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Och så ses vi i nästa video jag lägger upp på kanalen. Hejdå! Glöm inte att prenumerera.